Sådär ja, var det äntligen dags. Lördag morgon, solen skiner. Känslan känns jävligt bra. Jag säger det Roman. Det blir en riktig kanon då. Ja, det ska jag vara. Ja, vad är klockan? Åtta, strax efter åtta. Så nu ska vi strax rulla upp till Johannessons. Ska Christian Johansson vara med och ställa in bilarna och sådär. Jag har i alla fall inte sovit superbra i natt. Jag vet inte om du har sovit jättebra. Ja, jag har sovit bra. Jag vaknar nu vid 7 ungefär. Jag vaknade typ vid 6. Så bara låg man och tänkte, vad fan vad kul. Ja, nej. Här nu åker vi. For the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight. På plats. Så det är då jag och Robin ska testa den här bilen. Sen är ju Håkan Rönneving ska testa sin Evo. Och sen Jakob Johansson då som ska testa sin 940. Och min och Jakobs bil är väl ganska jämnvärdiga liksom. Kan man ju säga. Och sen Håkan har ju fyrhjulsdriven Evo. Mitsubishi Evo. Yes, så går vi lite och kollar läget här nu. Byta om och så här och fixa dona lite. När det är dags att gasa, fy fan vad häftigt. Så ja, jag har bytt om, Robin inte bytt om. Nu ska vi köra igenom sträckan två gånger här, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Skriva noter, så vi har en vägbeskrivning. Jag hittar fan på den, jag har ingen aning om den går. Nej, vi har aldrig varit här innan. Brum, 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 brum. Första vändan för idag. Så ja, nu har vi kört igenom sträckan, skrivit noter. Ska Robin bara renskriva lite? Ja, eller om du får göra att så vi båda ser vad det står. Ja, kanske. Jag har aldrig skrivit noter så innan. Så det... Nej, inte jag heller. Det väl ja, jo, jag har varit på förarplatsen, men jag har inte varit på kortläsarplatsen och skrivit noter. Jag har ju inte gjort något av att... Nej. Så nu renskriver det. Du ska vi byta om. Fixa och dona lite ska vi göra. Sen jävla åker vi. Du hör mig eller? Va? Håll mig bra. Jajamän, ska nog höja lite. Ja, kör vi igenom och värm upp han lite. Hör du mig eller? Ja. Vänster 4 plus. 3 minus. Till höger 3 plus nyper. Vänster 5. Höger 5 till vänster 3 minus. Höger 5, nyper 4 till vänster 2 plus. Öppnar och nyper trångt. Mål, höger 5. Men du kan fortfarande köra bil ju. Ja det. Stanna innan du växlar i, lägger i backen i alla fall. Det kan jag inte lära mig. Fan vad, det går att styra på gasen så jävla mycket. Ja. Jag har sån jävla kraft så du behöver inte röra ratten knappt. Nej. Höger 6, nyper färre varning. Jag är alltid sen på den här. 50, höger 2 plus, don't. Långt krön, ner. Höger 4 plus. Höger 5, vänster 5 plus, king. Eller vänster 5 nyper minus på krön. 50 höger 6, höger 5 vänster 6 till höger 5 mål. Fan, vi måste ändra här vid noterna. Ja, fy fan vad häftigt. Riktigt jävla kul ja. Men det saknas Alltså saknas. Det saknas noter. Ja.
Här, King. Saknas det ladd då? Nej. Fan vad gott. Gör det, ja. Ja, innan var det ju inget grepp alls bak. Nej, helt hopplöst. Fy fan vad det spekar. Nästan helt meningslöst. Ja. Men det var ändå roligt ändå, men nu är det mycket bättre nu. Ja, verkligen. Ja, vi köpte loss 4 räcker av Johannessons. Ja. 4 kum och så. Testar vi det. Precis. Ja, men jag tycker du ska köra igen nu då. Ja, vi har ju skruvat lite nu på stötdämparna, så det är väl bäst om jag kör så jag känner skillnaden. Ja. Christian hjälpte till med Johansson. Ja. Jo. Ja, vi provar en runda. På greppet nu. Både broms och allting är ju bättre med, ja, givetvis. Ja. Nu ska vi höja upp bilen lite. Den är slut på gängarna. Vadå? Så det är inga gängar ovan. Är det inte det? Nej. Det är bokstav. Det får du aldrig göra. Nej, då kan ju fel en gång. Ja. Ja, och sen blir bilen livsfarlig. För kör du i ett gupp eller någonting, ja, så bara skickar du upp bilen i luften. Det där såg inte riktigt rätt ut faktiskt. Det är ju precis i slutet på gängorna. Ja, jag ska få fjäder ut. Ja, det är ingen hjälpfjäder eller någonting heller. Nej. Men då ska man ha en annan fjäder då, eller ska man... Längre fjäder, ja. Ja, ja.
För att då behöver du inte skruva upp tallriken så långt. Nej. Ja, man kan ha en hjälpfjärde också då va. Men så vill man gärna undvika att driva nu. För det är lite sämre gör det. Ja, ja. Man kan prova bara för att testa. Men det är bara att skruva på den i alla fall. Ja, det går jag också. Nej. Men plocka ner den och så mät längden på fjärden. Och så får du kolla med rivik i den och målningen. Ja. Mm. Yes, ja. Vi löste det i alla fall. Ett problem mindre, eller ett problem mer blir det ju. Ja, det blir. Men vi har ju hittat lösningar i alla fall. Jag får få en bättre, ja. Ja. Gulla var det. Ja, kom du hit själv eller har du åkt hit med någon annan? Nej, jag har kört hit själv. Du har kört hit. Brukar du vara med Johansson och de då, eller? Ja, lite smått. Ja, ja, ja. Ja, vad gott. Jag brukar oftast vara med hemmaklubben, köra lite tävling. Brukar jag vara vägvakt. Ja, ja. Ja, det är bra. Det behövs funktionärer med. Ja. Ja. Värma upp bilen lite först här nu. Okej, okay, det är lugnt. Innan vi gasar på, vet du. Man kommer upp i arbetstemp. Ja, det är jätteroligt. Ja, men du hade åkt lite innan va? Ja, jag åkte i en Toyota Celica. Toyota Celica då? Det var väl Johan Forsbergs. Ja, okej. Ja, det är jätteroligt. Ja, visst är det. Mm. Ska nog gå bra. Aj, vänta. Ja, provar vi. Ja, start 60. Vänster 4 plus, höger 5. Vänster 5 minus, vänster 4 plus. It got some power. Very good. Good driver. You want to go one more time? Yeah. Very good. Hur var det då? Ja, det är roligt. Han har rätt bra fart. Ja, lite bättre än vad vi har. Ja, jävla mycket bättre. Jag trodde vi körde rätt bra. Ja. Vi har en bit kvar. Ja, jag sa med det. Ja. Sådär ja, var vi hemma igen med rallybilen efter en riktigt lyckad dag i skogen. Ja, du ska vara med här nu, Robin. Du är med i bakgrunden nu. Du ska vara med och prata. Det står så här, nu de grejer då, eller? Ja, kan vi göra. Ja. Det var kul att få gas igen, eller vad säger du, Robin? Ja, det var riktigt roligt var det. Mm. Det var ju länge sedan nu. Och sen även få ta del av gemenskapen, det man har i rallyskogen. Ja, alla de tipsen och kunskapen vi fick också. Mm. Så nu ska vi bygga om fjädringen inför nästa träning. För att få lite mer grepp. Och göra diverse andra små saker. Ja, ska jag kolla över så allting stämmer och är lika på varje sida och så. Vi fick ju ovärderliga tips av Christian Johansson. Som gav oss mycket tips och tricks och support angående fjädring och lite allt möjligt faktiskt. Men annars är ju bilen hel och redig. Ja, den är precis likadan som när vi kom dit ju. Mm. Och allting har funkat. Motorn funkar klockrent, bromsar, växellåda, bakaxel. Ja, det är bara fjädringen som ska
fixas med nu egentligen. Ja, vi backar väl in den nu då, så ses vi i nästa film. Hej. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing. Hold tight, hold tight, give me a call.